Jag ska erkänna att jag är kanske inte den allra mest kärnkraftsnegativa personen som finns. Men jag ska ändå försöka lite grann vara djävulens advokat här och utmana er och sådär. Och jag börjar, alltså, om man tänker på det här ur någon slags fri marknadsperspektiv. Vi har en avreglerad elmarknad. Vi har prisområden med olika variabla priser. Vi har en känsla att vi vill bygga ny kärnkraft, men det sker ändå inte. Jag nämnde liksom att regeringen trycker inte på tillräckligt mycket. Du har konstruerat i den här rapporten, den utmärkta rapporten får jag säga, en mängd olika exempel på hur man kan finansiera nya kärnkraft med CFD:er, med vendor financing, med regulated asset base och så vidare. Men på en fri marknad, där ett demokratiskt land, där en stor del av problemen som driver upp kapitalkostnaderna är politisk risk. Och så ska man liksom försöka kortsluta det politiska motståndet genom att binda upp framtida politiker med de här liksom garantierna. Kan man säga att ny kärnkraft verkligen är förenlig med både fri marknad i ett demokratiskt land? Eller är det här något som Ryssland och Kina mest ska syssa med? Det första man kan säga är väl att vi aldrig har haft en fri marknad för elmarknaden. Det är troligen den mest reglerade marknaden vi har. Så det är ju, alltså en central fråga för Timbro är, som är marknadsliberal tankesmedja, innebär en domänförlust liksom, att vi ska ha stöd för det här. Och det anser jag inte riktigt, för att vi har aldrig haft en fungerande elmarknad. Och marknadsincitamenten funkar ju inte riktigt. I boken liknar jag det här vid tallriksmodellen, liksom, att det är som att vi bara skulle ha en marknad för tomma kalorier, då skulle vi bara få ris liksom. Men det är ingen hälsosam diet, och på samma sätt så är det ingen hälsosam diet för kraftsystemet att bara betala för tomma kilowattimmar, utan det behövs någon slags komplement. Så vi har en fungerande elmarknad som levererar kilowattimmar, men den är ingen garant för att vi ska få ett fungerande kraftsystem. Och det här har ju fungerat bara så länge som vi hade ett kraftsystem som vi har byggt på. Vi har liksom spelat på gamla meriter. Men nu när det handlar om att expandera kraftsystemet så måste vi hitta någon slags kompletterande marknad till den här bara energy-only-marknaden då, som har varit väldigt effektiv på att krympa systemet hittills. Men är inte den komponenten redan på ett sätt inkluderad i och med att kilowattimmar kostar inte alltid lika mycket, och när det blir ont om kilowattimmar går priset upp, borde inte det skapa incitament för de som just kan producera då och som inte drabbas av som den här... Som att om du har en massa vindkraft här och så blåser så faller priserna, men kärnkraft kan producera då på högre priser. Men det räcker inte, eller? Vi har ett sånt incitament. Det finns problem med det, för att det tar inte hänsyn till den fysiska verkligheten. Alltså vi införde till exempel elprisområden, och det skulle ju ge olika prissignaler. Det skulle då ge låga priser, och det skulle ge incitament för företaget att etablera sig där, och höga priser någon annanstans, och då skulle det byggas konsumtion där. Men det där har inte funkat, för att i södra Sverige till exempel, där la vi ju med politiska beslut ned kärnkraften, så att priserna har varit högst har vi minskat konsumtionen. Och sen i norra Sverige, där det har varit möjligt på grund av att det inte bor så många där, så det är mindre motstånd. Där har man ju byggt en massa kraftproduktion där det redan var låga priser. Så de här marknadsincitamenten har inte riktigt funkat, för att de inte tar hänsyn till den fysiska verkligheten, och att de inte prissätter externaliteten, om man ska säga. Alltså att stora investeringar i till exempel vindkraft och annat, om det andelen blir för stor, då driver man ju kostnader för systemet genom lägre utnyttjande av kraftnät och så vidare. Så att de kostnaderna dumpas på andra? Ja, precis. Får jag krångla till det hela lite grann? På. Ja, vi tar ju det här med när man införde elområden i Sverige. Grunden för det hela är ju att för att förstå det så måste man först tänka export. Anta att elpriset är 1 krona i Sverige och det är 5 kronor i Tyskland. Då blir det intressant att skicka elen från Sverige till Tyskland. Den blir 4 kronor dyrare. Det uppstår en vinst. Den tillfaller inte producenten i Sverige, utan det är så att Svenska Kraftnät skickar ju då till sin motsvarighet i Tyskland. De där 4 kronorna som uppstår i vinst, den delar de lika. Och det system jag tycker är vettigt i grund och botten, för det är deras ersättning för att de byggde kabeln och för att de driver och underhåller den och så. Så att det är rimligt vid export och import. Men inom landet, när man skickar el från SE3 där priset är högt till SE4 i Skåne där det är
högre, då uppstår en vinst som ska delas lika mellan den sändande Svenska kraftnät och den mottagande Svenska kraftnät. Det där blir ju jättekonstigt, va? Och det gör i sin tur att nu uppstår en massa pengar som ligger och skvalpar någonstans i Riksgälden. Och det betyder i sin tur att den där kapitalisten som nu skulle vilja bygga elproduktion där längst nere där det är riktigt dyrt och elpriset är högt, vet ju att det ligger hur många miljarder som helst i Riksgälden den dag Svenska kraftnät får för sig använda de pengarna för att stärka upp överföringen mellan de två. Då kommer elpriset att sjunka där elpriset är högt idag. Så investerare kan inte lita på att marknadssituationen fortsätter därför att det finns en massa statliga pengar som när som helst kan användas för att förstöra underlaget för investeringen. Är det inte så på alla marknader? Men jag ska bara säga emot här igen då. Säg att du vet, jag vet inte, ett gruvbolag, och så ska du liksom investera i en ny gruva. Någon kanske bygger en jättestor gruva i Australien och förstör din marknad med ökat utbud liksom. Jo, men det ligger inte redan 100 miljarder i Riksgälden som kan råka användas när helt plötsligt en statlig myndighet får för sig. Det är skillnaden. Då är det en annan aktör. Så det här är snäppet värre då. Jag tänkte på en annan sak du sa också, Jan, om de här, den här, ska vi säga, utopiska idén om att bygga sig 10 nya stora reaktorer. Mm. Och det var två tankar jag fick då. Dels att när vi byggde 12 lite mindre reaktorer en gång i tiden i Sverige, mest kärnkraft per capita i hela världen, det måste också anses vara någon slags utopiskt projekt å ena sidan. Mm. Som ju faktiskt är bra. Mm. Det gör de inte alltid, men å andra sidan så tänker jag också på att ett av de mest framgångsrika kärnkraftsprojekten som genomförts under senare år, det är i Baraka i Förenade Arabemiraten, där man har byggt 4 stora identiska reaktorer i serie. Om säg att vi skulle bygga bara 2 eller 3 reaktorer i Sverige, vore det någon idé, eller löper vi inte en risk att om säg den första, andra reaktorerna, de blir försenade och behöver budget, så måste man bygga ganska många för att ta igen det här när man lär sig hur man faktiskt ska bygga dem, för jag har inte byggt några på 40 år. Finns det inte en risk med att bygga bara några få reaktorer? Jo, definitivt. Ju fler du bygger identiska i serie, desto mindre risk är det att projektet som helhet blir rösill. Och produktionschefen på Vattenfall, Torbjörn Wahlborg, min förra chefschef, han gick ut här ett tag sedan och sa precis den saken. Och efterlyste då, han sa inte så, men innebörden var följande: tänker att staten startar Statens Kärnkraft AB, som då startar ett bolag som beställer 4 identiskt likadana reaktorer. Och sen skriver man avtal med förslagsvis då Oskarshamn och Ringhals att om 2 vardera. Men Statens Kärnkraft AB bygger dem, och till ett förutbestämt pris så kommer sen Oskarshamn och Ringhals att köpa dem. Man har kommit överens om att ni får köpa dem för 92 miljarder styck inflationsjusterat den dag där el är ute till nätet. Då tar man bort risken under byggtiden för de inblandade, och man kan ha ett bolag som lär sig, och det kommer att bli försenat och fördyrat på den första och lite mindre på den andra, och 3:an och 4:an kommer att gå bra. För ingen aktör i Sverige idag kan bygga 4 stycken ute på en åker. Ingen klarar det. Så det här är ju på sätt och vis en bra tanke. Problematiken, om man då kommer från den marknadsliberala tankesmedjan Timbro, det är ju att det här tar ju bort konkurrensen under byggtiden. Och det kan man ju ha synpunkter på. Simon, vad säger du? Säg att vi skulle låta Vattenfall eller det nya Svensk Kärnkraft AB, statligt ägt företag som beställer sig 4 nya stora reaktorer, kanske en option på ytterligare 4 om det skulle bli den här stålomställningen. Vi finansierar med skattemedel genom att ge ut statsobligationer och lånar hundratals miljarder kronor med extremt låga räntor. Och så ger man någon slags option till de privata kraftbolagen att de får köpa in sig hela anläggningar eller andelar. Vore det här en rimlig ordning? Vore det sämre än de här marginalkontrakten, regulated asset base och så vidare? Jag tror att det finns 2 stora risker med det. Det första är att staten är generellt inte bra på att driva projekt. Man tar bort alla incitament i organisationen att sköta det här väl. Eller så ska man ha att staten ska ta ut en vinst på de här projekten om man bedriver dem bra. Och det är kanske lite konstigt att konkurrera i staten med privata utövare. Liksom.
Det andra problemet är att om man lägger ut väldigt stora stöd i den här sektorn, då tror jag det blir svårt att stoppa det sen. Då kommer investerare och marknaden förvänta sig statsstöd för att man ska bygga saker. Då har man låst sig in i det, och det tror jag också är farligt, för då har man tagit bort en stor del av incitamenten på längre sikt. Så det är de så största problemen med att staten ska ta stort ansvar. Ideologisk smittorisk, eller vad man ska säga, att det kan sprida sig från det här projektet kanske skulle gå, men det finns andra då systemrisker. Alltså vi har redan den här, det här ser vi redan idag. Det har i princip inte byggts någon kraftproduktion i Norden som inte har fått stöd. Det är extremt lite vindkraft på senaste tiden som har byggts helt utan stöd. Så vi har redan det här i system, och det här är ju också ett problem med att säga att vi har en fri marknad, för det har varit oändligt petande från politikerna. Jag menar att sådana här PPA-lösningar, att det är som en slags stöd fast det är från företag då, eller? Nej, först vi hade elcertifikatet som stoppade in 60 miljarder i vindkraft till exempel. Vi har också haft andra saker, vi hade kärnkraftsskatten på kärnkraft. Vi hade 2004 eller tror jag, införde man deponiförbud i Sverige. Då började alla bygga turbiner för att elda avfall, som bara den. Sen 2018 kom avfallsbränningsskatten, så det är inte unikt för kärnkraften, utan alla kraftslag träffas av det här. Den här stora politiska osäkerheten från ett oändligt petande. Det här är ett väldigt intressant perspektiv att du nämner det. Alla de här petandet som ska vi säga är inte på ett sätt systematiskt, utan det kommer nästan slumpmässigt från olika håll och skapar då ökade risker, vilket innebär ökade avkastningskrav från ägarna i en bransch som är extremt kapitalintensiv. Så att det är kanske den bransch som drabbas. Jag menar, skulle man detaljreglera hårfrisörskor, det skulle kanske inte påverka branschen så himla mycket, för att det som kostar ändå att anställa folk är inte att köpa in saxar. Fast då kan de ju bli miljöministrar. Ja, det är en fördel. Det kan man ju säga. Just det, vi får också akta oss här om vi ska inte mobba Vattenfalls vd allt för mycket, för att för 25 år sedan var hon ordförande för Heidel. Så att så vi får akta oss för den delen. Jag tänkte också om vi ska fortsätta på den här topiska tanken om vi ska bygga otroligt mycket kärnkraft. 10 nya reaktorer som regeringen har sagt. Och koppla det här till den här idén om den konverteringen av stålsektorn. Ett motargument som man ofta får höra är att om vi inte skulle konvertera stålsektorn, så på grund av EUs utsläppshandelstaksystem som nu är uppdaterat i CTS 2, då kommer vi säkert bara få lägga ner hela stålindustrin i Sverige. Hur ska man förhålla sig till det? Nu ska jag svara på lite konstigt vis. Jag var inbjuden till rederiet Viking Line här för ett tag sedan. För de ser ju framför sig att det kommer att bli väldigt dyrt att köra båtar mellan Sverige och Finland via Åland på grund av koldioxidavgifter som kommer att dra upp i taket och så. Så jag fick gå igenom alla tänkbara sätt som finns att komma runt den problematiken. Och när jag var färdig då sa de väl ungefär, nåjo, det där har vi tänkt på alltihop. Så mycket kan jag avslöja, de är inte dumma i roten. Men jag sa det, men det finns en sak till som ni inte tror ni har tänkt på. Ja, det där vill vi veta. Sitt still i båten och räkna med att det här inte kommer att genomföras. Därför att mycket av de här systemen vi har, de slår mot de 500 miljoner människorna inom EU och de ungefär 40 miljonerna i Kalifornien, för de har liknande idéer som EU. Men resten av världen gör inte detta, och resten av världen är 8000 miljoner. Vi är inte ens 10% av jordens befolkning som har tagit på oss tagelskjortan för att rädda planeten jorden. Så jag förutspår att mycket av de här systemen kommer inte att genomföras. Och nu säger jag inte att jag vill att de inte ska genomföras, utan jag säger att jag tror inte att de kommer att genomföras, därför att det leder till det vi redan ser nu, avindustrialiseringen av delar av Europa, särskilt Tyskland och liknande. Och vad händer? De flyttar till USA och till Asien, och där eldar de kol så det visslar om det. Ska man rädda klimatet på jorden är det en ganska bra idé att göra tillsammans, för en global fråga. Inte att drygt 5% av jordens befolkning ska svälta sig och inte de andra. Och därför tror jag inte att det här kommer att genomföras. Det här är ett intressant perspektiv, men jag kan dela med mig av motsvarande att när jag varit på konferenser och
diskuterar energifrågor med sina utländska konkurrenter, eller kollegor ska vi säga. Och man berättar om de här svenska stålprojekten och säger så, och undrar varför gör ni det här? Så, men annars kommer vi att lägga ner vår stålindustri. Har inte ni? Ni har ju också stålindustri i Centraleuropa. Då så skrattar de och så säger de så här, skillnaden är att ni svenskar, ni tror att det systemet faktiskt kommer finnas kvar. När vi väl, om det väl blir ett problem. Så vem vet? Framtiden är osäker. Låt mig bara lägga till en detalj där. Jag och några ekonomer, vi har ju då ställt oss frågande till de här stora stålsatsningarna, inte för att vi är emot att rädda planeten jorden, utan för att vi tycker att realismen är lite begränsad, och särskilt att man ska använda lika mycket el som hela Finland och inte kan tala om hur man ska producera den. Och det vi vill ha ett svar på det innan vi lägger 400 miljarder av skattepengar och pensioner och annat på det. Och till slut surnade energiministern till lite grann. Hon heter Ebba för övrigt. Och sa, ja men vad ska vi göra då? Och då satt vi och räknade på baksidan av ett gammalt kuvert, för det gör gamla fysiker som jag, och konstaterade att man får oerhört mycket mera utväxling om man bygger kärnkraftverk för att minska kolkraften i Polen och Tyskland, jämfört med att bygga kärnkraftverk för att göra vätgas av vatten för att stoppa in i stålindustrin. Den är faktor 2-3 gånger effektivare vad det gäller koldioxidminskning. Den är radikalt mycket lägre kostnad. Och man går direkt på källan, man plockar bort ett annat utsläpp. Och man har en alternativ avsättning också. Man kan använda elen till något annat. Men bygger vi 7 gigantiska kärnkraftverk i Luleå hamn, och så kommer någon smart uppfinnare och hitta på något annat jättebilligt sätt att få bort det där syret och järnmalmen, ja då står vi där och investerat 1 000 miljarder eller där i krokarna på ett system som inte har någon användning överhuvudtaget. Sen har det varit väldigt tyst. Jag vill ta upp det här med just den här innovationsrisken, om vi ska säga. Säg att vi tar de här 400 miljarder kronor och bygger 4 stora reaktorer. Om det kostar 300 eller 400 miljarder kan man ju fråga sig. Men någonstans där i kring. Och så ser vi att i Kina så pumpar man ut enorma mängder solpaneler till extremt låga kostnader. Vi ser att i Texas expanderar otroligt mycket, och i Texas bygger man bara det som är billigt. Liksom. Och solkraft har blivit jättestort, större än i Kalifornien. Vi ser i Frankrike man bygger massa solkraft, och konsekvensen blir att man producerar jättemycket el mitt på dagen. Då måste man skruva ner alla sina kärnkraftverk. Förut gjorde man det på nätterna och helgerna. Då får man börja göra det mitt på dagen, ibland också på sommaren. Producerar kärnkraftverken mindre. Då säljer de mindre el. Då blir de mindre lönsamma. Finns det en risk att om vi ger oss på ett riktigt stort kärnkraftsprojekt i Sverige, säg bara 400 miljarder för 4 reaktorer, och så visar det sig att det har blivit så väldigt billigt med solkraft, att det här, att vi har investerat fel, så sitter vi med de här anläggningarna i 80 år sedan. Eller? Hur ska man förhålla sig till det? Problemet med, om man ska säga, Frankrike är ju lite unikt, för om de har 70% kärnkraft så får det en större effekt där när man snabbt bygger ut solkraft. Sen är det de grannar med Tyskland och Nederländerna som byggt extrema mängder solkraft. Problemet med de här utbyggnaderna av solkraft, det är ju att de är, dels att de är kraftigt subventionerade. Det finns inget incitament för dem att dra ner produktionen. Så man har inmatningstariffer som gör i Nederländerna, så får till exempel fortfarande betalt 40 öre per kilowattimme även om priset är minus 5 kronor. Så det är ju oerhört generösa stödsystem som man måste se över. Men problemet med de stödsystemen är att de är populära och det går inte att få bort dem. Jag säger Texas då. Där bygger man trots att det inte finns. Ja, precis. Och i Texas bygger de mycket, men de har ändå inte kommit särskilt långt. Alltså, de har ju enorma mängder gaskraft fortfarande. Så Sverige är unikt i den aspekten att vi är de enda som har kommit så här långt. Vi tänker oss ett helt, så att jag avbryter här, men jag fick en idé här nu. Att vi tänker oss ett helt fossilfritt elsystem. Det är någonting, antar jag, som man måste skruva ner för att hantera svängningar i efterfrågan. Om det inte är vattenkraft för att man inte har massor av sånt. Det kanske är gaskraft eller kärnkraft som man får välja att skruva på. Skulle det vara helt fossilfritt gaskraft eller vadå? Nej, jag menar att om man där rök den, va? Nej, men jag menar att om man inte kan ha gaskraft att skruva ner, något måste man ju skruva ner. Ja, då måste ju kärnkraften eller vattenkraften göra det. Är det då kärnkraft som man ska köra med lastfullning eller? Sverige har ju tacksamt mycket stora mängder vattenkraft som kan hjälpa till att parera det här. Men även den börjar ju nå någon gräns nu redan med vindkraften. Och alltså det där kommer bli problematiskt i länder med väldigt mycket solkraft. Det blir det. Det man ser är ju också att de får ju betala för att gaskraft ska ligga kvar, även när det inte är lönsamt. Och det driver ju också på de här systemkostnaderna. Så
i Kalifornien till exempel, nu börjar det komma batterier där, men Kalifornien klarar sig också även med batterier som inte levererar de här förmågorna som kraftslagen gör, för att de har ett så stort kraftsystem med fortfarande så stor mängd gaskraft. Det finns inte så många andra länder som har kommit så långt som vi har i Sverige med stora mängder variabel väderberoende produktion och som också har ett väldigt stort geografiskt kraftsystem. Så Danmark till exempel, de har byggt väldigt mycket vindkraft. De har ungefär 50% vind nu. Men Danmark klarar det här för att det är ett pyttelitet land. Det är 35 terawattimmar, det är som Skåne ungefär. Som ligger mellan Tyskland med 500-600 terawattimmar, Norge, Sverige och väldigt stora andra länder. Så vad danskarna gör spelar inte så stor roll, för de kommer alltid klara sig på import-export ändå. Men de har stora problem. I Irland bygger man mycket vindkraft, men där har man också byggt 9 gaskraftverk. Det är väldigt svårt att parera de här oplanerbara kraftslagen utan att ha en grundplåt med planerbar kraft. I Kina, så för varje 100 megawatt vind- eller solkraft man bygger, måste man bygga 10-20 megawatt gaskraft. Eller kol. Ja, gaskraft eller kol. Så alla de här länderna hanterar det här på olika sätt. Och ingen gör väl det strikt genom att faktiskt försöka vara fossilfri, utan man gör det med gas och andra kraftslag, antingen som man har befintliga eller som man bygger. Får jag ta en annan vinkel? Men, alltså, du märker ju att vi är ganska överens om saker och ting här, va? Men vi uttrycker det på lite olika vis. Min kollega vid Uppsala universitet, Arne Håkansson, han har ju vid något tillfälle med en trött blick sagt att man kan göra vilken näringsverksamhet som helst olönsam med hjälp av skatter. Och just energisektorn, elsektorn framför allt, är ett drömexempel, därför att på något vis har vi inbillat oss att här har vi produktion och här har vi användning och här emellan har vi överföring och det är 3 separata delar. Men det är det inte. Allt detta är en enda stor maskin. Det är för övrigt den största maskin som människosläktet någonsin har byggt. Det är ju en triumf för den mänskliga civilisationen att det här funkar. Helt otroligt. I Sverige gör vi el på några tusen platser. Vi använder det på några miljoner ställen och i elsystemet har vi åtminstone 13 000 vägkorsningar där el ska in och ut och det ska stämma var hundradel sekund eller någonting i den stilen för att inte systemet ska tilta ut. Det är helt otroligt att det funkar. Men att då bryta ut en liten del i systemet och säga just det här ska vi ha någon slags fri marknad på. Ja, det har aldrig varit en fri marknad. Jag brukar ibland raljera och säga att det här är en låtsasmarknad. För den har hela tiden haft så otroligt mycket regelverk och påtryckningar och politiska stöd och subventioner och alltihop. Att det här har aldrig riktigt varit en marknad. Och det ser vi nu. Vi står och diskuterar olika sätt att på något vis lappa och laga i det hela. Men jag som marknadsliberal, jag älskar marknader. Jag är inte övertygad om att elproduktion faktiskt är optimalt att ha marknadsutsatt. Ett intressant perspektiv som jag inte ska säga att jag håller med om, att då framstår jag som alltför biased här. Men har inte, alltså jag har fått intryck lite grann, ni får säga om ni håller med eller inte, att den här diskussionen har skiftat ganska snabbt bara de senaste 2-3 åren. Jag minns att Svenskt Näringslivs vd Jan-Olof Jacke var ute för 2 år sedan och sånt här och var väldigt negativ mot att regeringen skulle bygga kärnkraft. Att det här ska vi lämna åt marknaden, ni ska inte lägga er i. Och sen så tillträdde regeringen, den nya regeringen, och sa ungefär att nu ska vi ta bort alla de här dumma regleringarna, alla förbud, effektskatter, build it and they will come. Just som du sa, att det ska nya reaktorer ska poppa upp som svampar efter träng, och så går det ett år och det händer inte. Och så säger man från regeringens sida, ja men vi ska nog tillsätta en samordnare för detta. Så då ska vi lösa problemen. Men jag tycker fortfarande, jag såg att energiministern Ebba Busch, hon var ute och sa, inte för ett år sedan utan för några månader sedan ungefär, att det var någon intervju, att nu har vi jämnat vägen för de här grejerna. Och nu är det upp till marknadens aktörer att agera för. Då tycker jag att hon bortser lite grann, för att den viktigaste marknadsaktören i det här sammanhanget är staten, det vill säga det är hon själv. Behöver regeringen peka med hela handen på ett tydligare sätt, eller har de jämnat väg tillräckligt mycket nu för att det ska faktiskt börja hända grejer? Nej, jag anser att de inte har jämnat vägen tillräckligt. Det finns fortfarande regelverk och
ja, både som för att minska kostnaderna och för att ge lite högre intäkter som man behöver förändra, som idag är ett stort nackdel för kärnkraften. Så det har man ju absolut inte gjort. Och sen är det som Jan var inne på tidigare, vi har också ett stort momentum att vända. Alltså vi har haft Energimyndigheten instiftades 1997 som en del av nedläggningen av Barsbäck 1 och 2. Det var en present till Centerpartiet, för alla de högsta ledningarna i ledningen i Energimyndigheten var centerpartister då. Och sen har Energimyndigheten idag har en forskningsbudget på, eller innovationsbudget på 1,5 miljard kronor per år, sysselsätter 800 forskare per år, som hittills har haft det enda syfte att vi ska ha ett kraftsystem utan kärnkraft, det ska vara förnybart. Och att vända det här momentumet och investerare och andra, liksom att få ett förtroende, det tar ju tid, och då behöver man gasa mer än vad man har gjort hittills. Och då hakar jag på här och säger någonting liknande som går åt samma håll men inte riktigt samma sak. Återigen, hela elsystemet är en enda stor maskin. Och det är alltså inte så att här gör vi el och sen skickar vi över det till elnätet. Och elnätet har en massa pumpar och grejer som pumpar elen dit det ska och sen kommer fram till användaren. Nej, det är produktionen som är pumpen. Det är den som avgör var elen ska hamna någonstans så att vi kan trycka iväg den till rätt ställe. Själva elnätet är ganska passivt i sammanhanget. Och det betyder i sin tur att eftersom vi gör el på mer än ett sätt, inte alla sätt att göra elen lika, utan den typ av generatorer man använder i stora och tunga anläggningar, synkrona generatorer, de innehåller massa smarta ingenjörslösningar som gör att man kan styra var elen hamnar. Medan i lättare, lite fladdrigare anläggningar, där man har mycket enklare typer av generator, där man inte kan styra var elen hamnar och man inte kan skruva om dem för att häva obalanser i systemet och så. Och idag har vi situationen att du får inte ett öre för att du har stor och tung produktion där du också kan hjälpa elnätet att elen hamnar på rätt ställe och du kan häva en obalans i systemet. Det får du inte betalt för. Och har du den situationen, då har du ju gett en relativ fördel åt den som bygger en massa fladdriga grejer som stökar till det i systemet och inte hjälper till. Så det går inte att bara ha någon slags dag-till-dag-marknad, vi ska avgöra elpriset de kommande 36 timmarna en gång om dagen, och bortse från stödet till systemet, att systemet som sådant funkar. Och här tycker jag då att företrädare för regeringen, tror jag, har fattat, och det finns klokt folk som jobbar i en regeringskansli som verkligen vet det här, men de åtgärder man har tagit har inte tillräckligt mycket tagit höjd för de här frågorna. Jag ska allra sista avslutande fråga innan vi släpper in publiken som får ställa någon fråga, och det är en politisk fråga. Nu har den här regeringen suttit i 1,5 år. Antat den tar det absolut första spadtaget för nya reaktorer dagen innan valet 2026, som vi är optimistiska här. Och sen förlorar de valet. Och så blir det en vänsterregering. Behöver vi en blocköverskridande överenskommelse i praktiken med sossarna på tåget för att man ska gå vidare med ett kärnkraftsprogram? Eller ska man inte låta dem ha veto mot det? Nej, jag anser att man inte behöver det. Vi har haft väldigt många politiska energiöverenskommelser. Vi hade den 1997 där man gav regeringen mandat att stänga kärnkraft. Vi hade en 2006, vi hade en 2016. De här faller hela tiden, de har rätt kort halveringstid liksom. Och sättet man bör hantera det här på, istället för att vänta på Socialdemokraterna, eller det andra ska säga om de här energiöverenskommelserna, det är att de blir rätt tandlösa också, för att det här blir bara ett sätt att ta förhandlingspositioner. Och då kommer man, det man kommer överens om är någon slags minsta gemensamma nämnare. Så i den senaste energiöverenskommelsen så låg systemfrågan på bordet, men det kastade man ut för att det var för komplicerat. Och sättet att hantera det här på då, det är genom någon form av civilrättsliga kontrakt som förbinder staten och ger den både incitament och en kostnad om man inte sköter sig. Har inget att tillägga på den punkten. Simon Wachter, Jan Blomgren, tack så mycket. Okej, då kan vi ta några korta frågor om det finns några. Mannen i grönt. Simon, du pratar om att man fortfarande missgynnar och gynnar olika. Simon, du pratar om att man gynnar och missgynnar olika kraftslag. Och förutom det som vi pratar om alldeles nyss, Jan, om att man inte ger betalt för systemnyttan. Kan du ge några fler konkreta exempel på de här sneda, vridna konkurrensen så att säga? Ja, dels handlar det om det att man inte får betalt, inte bara för rörelseenergi utan alla de förmågor som får kraftsystemet att funka.
Sen handlar det om olika regelverk som slår mot kärnkraften, och det finns till exempel, jag pratade om det förut, ursprungsgarantier. Så alla får ett slags certifikat när man producerar en megawattimme, och de här kan man sälja. Och företag använder de här garantierna för att kunna säga att de är gröna eller inte. Alltså de har ju olika liksom bolagsinterna krav där de ska säga att de är hållbara och de ska förbättra sina koldioxidutsläpp och så vidare. Det här kan de göra på två sätt. Antingen så ligger man typ på Island eller Norge eller Sverige, vissa gör det också, och säger att all el vi använder är grön för att all el som produceras här är grön. Det andra sättet man kan göra det på, det är att man köper sådana här ursprungsgarantier. Och så gör man det, det finns något som kallas för scope 1, scope 2, scope 3 utsläpp, alltså utsläpp i sin egna verksamhet och uppströms, nedströms liksom. Och för sin egna verksamhet då säger man att jag köper såna här ursprungsgarantier. Jag köper bara solkraft. Jag köper solkraft året om. Det är ganska populärt bland banker att göra det, för att de har inte så himla dyra elkostnader och de har ganska stor förmåga att göra det här. Så det finns många banker som går på 100% solkraft. Men de går ju naturligtvis inte bara på solkraft. Då skulle de ju bara köra när solen är uppe. Så det finns ingen fysisk koppling mellan de här garantierna. Och det där ligger ju kärnkraften till nackdel. Liksom, för att kärnkraften, eller vattenkraft och kraftvärme som kan leverera 24-7 och vara gröna, de får ju ingen premie för den förmågan. Utan att alla kan kalla sig gröna på pappret utan att vara det i verkligheten är ju orimligt enligt mig då. Så det finns flera sådana man behöver ändra på. Du som hade konstaterat att Luxemburg, 25% av deras el är vattenkraft på Island. Ja. Och det finns inte ens en sladd från Island till europeiska kontinenten. Får jag ta upp ett annat exempel? Jag då som har jobbat lite grann med kärnkraft. Där har vi ju ett system för att ta hand om kostnaderna efteråt. Så att äger du kärnkraft, då måste du slanta in ett antal pengar varje år till Riksgälden, till kärnavfallsfonden, och det ska användas för att ta hand om utbrända bränslet, bygga slutförvar, riva byggnaden och så. De pengarna kommer inte ägarna åt, utan när de väl har åkt in i kärnavfallsfonden, då måste de sen skriva en plan, gå till Strålsäkerhetsmyndigheten och säga, jo, jag skulle vilja riva Barsebäck och det kommer att kosta så här mycket, jag ska göra det på det här viset, en detaljerad plan. Strålsäkerhetsmyndigheten tittar på det hela och säger, ja, du kan få pengar från första tre åren och då kan du göra det här och det här och det här. Sen får du vackert komma tillbaka med mössan i hand och komma med en ny plan, och sen får du nya slantar. Så man har alltså en samhällelig kontroll av det hela. Jag tycker det är ett utmärkt system. Det är väl genomtänkt. Men det har man inte inom annan produktion. Vi kan väl nämna elefanten i rummet av vindkraft. Där kan du deponera pengar på ett bankkonto någonstans och skriva någon slags avtal med en länsstyrelse, någonting sånt. Men det är inte så att pengarna hamnar på ett konto i Riksgälden och du måste ha ett myndighetsbeslut för att få använda dem den dag du har kört färdigt. Skulle du ställa det kravet, ja, då skulle kostnaderna bli annorlunda. Så att den här typen av att jämna ut kravbilder tror jag skulle vara användbart. Gott, eftersom vi ligger lite efter schemat så kan vi ta en fråga till. Varsågod, Henrik. Ja, det kan bli en självkännande fråga, men det är nämligen så att jag ska vara på ett rättegångsspel nästa vecka och som ska handla om hör och häpna. Men vad har du gjort nu? Ja, nej, men som handlar om järnsvamp. Så jag ska, nu verkar det som att jag har en expert om just järnsvamp här. Så kan du ge en crash course på kanske 2 minuter om järnsvamp så jag kan ge mina motståndare slå lite på fingrarna nästa helg? Jag kan göra på 20 sekunder. Surfa efter Magnus Henriksson, stålprojekt i Norrland, frälsare eller gökunge. Det är alltså ett forskningsprojekt som har pågått ett antal år. Det var boken om det hela på ett par 300 sidor släpptes på en press, på en release för 3 veckor sedan. Där står allt. Du kan ladda hem den gratis som pdf. Läs den. Tack så mycket. Än en gång, John, Simon, tack.